Gåshud Obehag Nostalgi En chock Lättnad Nyfikenhet En besvikelse Vilken tid öppnar liftarna? Jag skulle vilja ha ett liftpass för två dagar. Var kan jag hyra skidor? Jag skulle vilja anmäla mig till en skidkurs. Varning! Lavinfara! Pisten är överrisad. Vilken snygg skidlärare! Pisten är stängd. För en extra förare måste man betala en tilläggsavgift. Du måste ha ett giltigt körkort. För att få hyra en bil måste man vara minst 21 år. Föredrar du en dags eller kilometertariff? Fordonshandlingarna ligger på passagerarsätet. Hyrpriset ligger på 40 euro per dag. Vi vill hyra en småbil över helgen. Finns det biluthyrning på flygplatsen? Kan jag få se på fordonshandlingarna? På denna kyrkogård ligger många kända personer begravda. Jag letar efter ett hotell i innerstan som inte är så dyrt. Det finns ett stort kulturutbud. Jag skulle gärna vilja besöka katedralen. Var är stadshuset? Jag strövade omkring på gatorna. Turisterna promenerar gärna i den gamla stadsdelen. Vad är det för en byggnad? I detta kvarter ska det bo många konstnärer. Staden är omringad av berg. Tyvärr är vågorna inte så höga. Kom du ihåg solskyddskrämen? Jag ska sola och läsa. Hon är mycket solbränd. Jag kan redan känna lukten av havet. Vill du gå och bada? Jag skulle vilja lära mig att surfa. Jag skulle kunna äta fisk och musslor varje dag. Har du åkt vattenskidor förut? En reseledare. Utomhus. Frystorkad. Orörd. Björnsäker. Vildmark. En svamp. Överlevnad. En blodigel Toalettpapper En ryggsäck Farlig Vandringskängor Att vandra Att bära Ett äventyr Vandring Tung En blåsa Får jag se på platsen? Vi vill stanna ungefär två veckor. Vi har ett stort tält. Hur mycket är avgiften per dag och person? Var kan jag tömma den kemiska toaletten? Har ni en parkeringsplats för husvagnen? Vi ger oss av imorgon. Kan vi parkera vår bil här? Finns det ett eluttag? Hur mycket är avgiften för två vuxna och ett barn? En kemisk toalett. Otrevlig. En hammare. Att sätta upp. Ett eluttag. Ett vedträ. En tältpinne. Glöd. En utrustning. Lugn. En husvagn. Tändstickor. Att resa upp. En lägereld. En campingplats. En sovsäck. Att tända. Ett tält. Camping. En dusch. Vi vill stanna i fem nätter. Vi söker något för en vecka. Hur mycket kostar lunchen här? Kan ni låna mig sängkläder? Vad kostar en övernattning? Var är toaletterna? Har ni även rum för två personer? Var är matsalen? Till när är ytterdörren öppen? Var kan jag lämna mina värdesaker? Har ni fortfarande lediga sängplatser? Ingår frukosten? En budget? Smutstvätt? En kackerlacka? Värdesaker? Oberoende? En ryggsäcksturist? Att flacka omkring? Lokalbefolkning? En barrunda. En sovsal. Ett lakan. Boende. Ett mål. Ett vandrarhem. En våningssäng. En turistguide. Smutsig. En erfarenhet. Resa med ryggsäck. Seriös I förskott En gammal stadsdel Återbetalning Att inkludera En avbeställning Ett klagomål En handpenning Att hetsa En resplan En turist sevärdheter en charterresa en tur en grupp en turistbuss en reseledare en middag en flagga en researrangör Kan jag ringa till Tyskland från rummet? Kan ni väcka mig klockan åtta, tack? Kan ni servera frukosten på rummet, tack? Det går inte att spola. Det kommer inget varmvatten. Kan ni ge mig en extra handduk, tack? Badrummet är smutsigt. Fönstret går inte att öppna. Vattenkranen droppar. Det finns kackerlackor i badrummet. Nyckeln till rum 200, tack. Har ni ett enkelrum för tre nätter? Jag har reserverat ett rum med balkong. Kan jag få titta på rummet? Hur mycket kostar det? Hur mycket kostar halvpension? Ingår frukosten? Finns det en parkering i närheten? Har ni något rum ledigt för en natt? Vi söker ett lugnt tvåbäddsrum för två veckor. Kan ni göra färdigt räkningen till oss, tack? Finns det dusch på rummet? Finns det ett vandrarhem här? Jag letar efter ett rum för två nätter. Hur mycket kostar det ungefär? Jag letar efter ett hotell som inte är så dyrt. Kan du rekommendera ett bra hotell? Letar ni efter ett hotell eller ett vandrarhem? Kan ni boka åt mig? Var ligger turistinformationen? Kan ni rekommendera en campingplats nära stranden? Rumsservice En utsikt Att störa En hotellreceptionist En matsal en lobby. En frukostbuffé. En dubbelsäng. En portier. Ett femstjärnigt hotell. En natt. Ett enkelrum. En nyckel. Ett ledigt rum. En gäst. Ett dubbelrum. Ett rum. Att boka. Ett hotell. En reception. Min resväska har försvunnit! Flyget till Berlin är försenat. Passagerarna går ombord nu. Jag flyger med ett lågprisflygbolag till London. Där är anslagstavlan med avgångstiderna. Expressbussen stannar framför huvudingången. I taxfributiken kan man göra riktiga fynd. Jag har hämtat min jacka på hittegodsexpeditionen. Att flyga i första klass är väldigt dyrt. Finns det en expressbuss till flygplatsen? Ett konsulat? En vaccination? En resevarning? En visumansökan. En semesteransökan. Att glömma. En adresslapp. En förlängning. En reseförsäkring. Ett nödfall. Giltig. Ett visum. En förberedelse. Listan. En resväska. Att packa. En resebyrå. Ett formulär. En kopia. Ett pass. Att spänna fast. Slittålig. Ett hårnät. En hjälm. Skyddsglasögon. En dopklänning. En bröllopsklänning. Skyddskläder. Ett förkläde. En uniform. En mask. En portfölj. Speciella kläder. En dräkt. En kostym. Att klä ut sig. En overall. En slips. Läder. Ett armband. Att sätta fast. En brosch. Ett hängsmycke. Ett paraply. En näsduk. Ett halsband. Matchande. En armring. En handväska. Av guld. Ett skärp. Ett armbandsur. Örhängen. En ring. Glasögon. Att prova. Av silver. Accessoarer. En fluga. En maggördel. Fracktvång. Djupt urringad. En cylinderhatt. En stola. Att bära. Manschettknappar. Klackskor. Lackläder. En väst. En aftonklänning. En frack. Ett diadem. Ett smycke. Satin. En smoking. Att klä upp sig. En cocktailklänning. Festkläder. En korsett. En underkjol. Strumpor. Tofflor. Med volang. Ett nattlinne. En stringtrosa. En morgonrock. Att knäppa upp. Att knäppas. En bh. Sockor. Mjuk. Trosor. En pyjamas. Ett linne. Boxershorts. Underkläder. Underbyxor Idag är det för varmt för halsduk. Jag har tappat bort mina vantar. Stövlar är modernt just nu. Jag hatar strumpbyxor. Kappan är för dyr. Ta på de varma skorna. Jag behöver en svart kostym. Jag letar efter ett par gröna byxor. Har ni jeansen i en annan färg? Jag har inget att ta på mig. Hans kostym är stilig. Din klänning är verkligen snygg. Den här vita blusen är väldigt fin. Den här jackan är verkligen cool. Jag tycker om den här mörkblå tröjan. Det är senaste modet. Långärmad. Gummistövlar Vantar Strumpbyxor En yllemössa Jeans Tumvantar Att klä sig Öronlappar Tjocka sockor En rock Att ta av sig Varm Vinterkläder. En halsduk. Stövlar. En tröja. Att sätta på sig. En mössa. Byxor. Att dra på sig. Silket. En skjorta. En topp. En blus. Sandaler. En baddräkt. En kofta. Bomull. Solglasögon. En t-shirt. Shorts. En kjol. En keps. Att ha på sig. Kläder. flip Skor. Sommarkläder En klänning Kan jag få prata med Mattias? Ett ögonblick. Jag skickar dig adressen i ett sms. Hej, det är Sven. Ringer du mig senare? Lämna ett meddelande efter tonen. Din mobil ringer. Är Anna hemma? Jag måste ladda min mobil. Batteriet är nästan slut. Jag är ledsen, jag måste lägga på nu. Jag ringer tillbaka. Ursäkta, jag har ringt fel nummer. En telefonkiosk. Att spara. Att lägga på. En landskod. Att trycka. Ett tecken. Mottagning Att svara En telefonkö Att slå En mobil Ett sms Att ringa En telefon Ett telefonnummer En förbindelse Upptaget Att mässa en telefonsvarare. Ett felmeddelande. Att förlora. En demoversion. Att registrera. Att krascha. En version. Öppen källkod. Backup. Att avinstallera. En applikation. Nyast En bugg Ett klick En meny En mapp Att spara Att dra Offline Mjukvara Att installera En fil Ett privat meddelande en förfrågan. En delning. Ett bokmärke. Att ansluta sig. En användare. Ett innehåll. Att bekräfta. Att blockera. Att logga in. Populär. Ett nätverk. Att registrera sig. Ett forum. Sociala medier. En medlem. Ett lösenord. Att följa. Community. Ett skräppostfilter. Skräppost. En status. En signatur. Att få. Att radera. Ett autosvar. Tillgänglig. Ett konto. Att skicka. En e-postadress. Chatt. Ett utkast. Ett meddelande. En bilaga. Att öppna. Emoticon. E-post. Att skriva Tangentbordet är riktigt smutsigt. Var snäll och ge mig cd omskivan Ta med ditt anteckningsblock. Alla mina filer är försvunna. Jag måste skriva ytterligare två brev. Du kan ladda ner programmet. Jag tillbringar min tid framför datorn. Kan du svara i telefonen är du snäll. Jag behöver en skanner. Behöver du linjerat eller rutigt papper? Enhetstaxa. Bakåtknapp. World Wide Web. Ett snabel-A. Att ladda upp. Att ha åtkomst. En internetadress. Säker. Att aktualisera. Aktiv. En webbläsare. Att söka. En blogg. Ett virus. Internet. En länk. Pop-up. Att ladda ner. Att ladda. Online. En hårddisk. En garanti. En stationär dator. Ett minne. En skanner. Att uppgradera. Ett USB-minne. En adapter. En modell. En sladd. Trådlös. En skrivare. En mus. En dator. Att ladda. Kompatibel. Hårdvara. En bärbar dator. Ett tangentbord. Jag tycker om din humor. Du har överträffat dig själv. Det var tänkt som en komplimang. Ja, jag vet. Jag har hört det förut. Du har gjort ett jättebra jobb. Du har en snygg figur. Har du gått ner i vikt? Du dansar bra. Man kan alltid räkna med dig. Du är pålitlig. Du ser bra ut. Du är så omtänksam. Jag uppskattar din ärlighet. Jag var säker på att du skulle klara provet. Du har vackra ögon. Jag älskar ditt leende. Det är så charmigt! Maten var jättegod! Steken var utmärkt! Jag visste att du skulle klara det! Du är trevlig! Du kan verkligen laga god mat! Jag tycker om din nya frisyr! Du är söt! Det kallar jag smart! Jag tycker om färgen! Den klär dig verkligen. En bugning. En nick. Att stirra. Ett segertecken. Att rycka på axlarna. Tummen upp. Ett hånleende. Ögonkontakt. Att rynka pannan. En handskakning. Avspänd. En gest. Att skaka. En kroppshållning. Falsk. Att vinka. Att ignorera. Att peka. Ett leende. Kan du prata lite högre? Pratar du engelska? Ursäkta? Jag förstod inte. Det är för högt. Jag förstod ingenting. Jag har svårt att förstå hans dialekt. Hur säger man det på portugisiska? Vad sa du, Tom? Jag pratar inte italienska. Kan du prata lite långsammare? Kan du upprepa det du sa, är du snäll? Jag pratar lite tyska. Att stödja. Att neka. Att argumentera. Att bevisa. Kritik. Ett tvivel. Att enas. Att ge med sig. En ståndpunkt. Att inte hålla med. En diskussion. Att prata. Emot. Att förklara. För. Omöjlig. Ett argument. Att avbryta. Ett perspektiv. Att samtala. Kan du vara snäll och stänga fönstret? Kan jag hjälpa till? Får jag be om er uppmärksamhet? Önskar du något mer? Kan du vara snäll och bära något åt mig? Ursäkta, kan du upprepa det du sa, är du snäll? Kan ni hjälpa mig på med kappan? Kan du vara snäll och prata långsammare? Så omtänksamt! Hjärtligt tack för inbjudan! Ursäkta, jag förstod inte. Ursäkta, kan jag få komma förbi? Vad snällt! Tack så mycket! Skulle du kunna hjälpa mig? Kan du säga mig vart närmaste apotek ligger? Kan vi få notan, tack? Smakade det gott? Ursäkta, har du en tändare? Kan jag hjälpa dig att bära resväskan? Kan du vara snäll och tala om hur mycket det kostar? Att presentera. På sista tiden. Att ursäkta. En kommentar. Att småprata. Att klaga. Att svara. Långtråkig. Nyligen. Ett samtal. En fråga. Intressant. Lycka till! Att fråga. Småprat. Ett ämne. En komplimang. Ett svar. Att säga. Väder. Trevligt att träffas! Hur mår ni? God morgon, fru Sanger. Hjärtligt välkommen till Berlin! Får jag presentera min man för dig? God dag, herr Freud. Jag mår bra, tack. Och själv? Det är fru Lunas. Vad heter du? God kväll, herr Tonga. Jag är Sara Miranda. Hej då! Hur mår du? God kväll! Vad heter du? Vi ses imorgon. Hej! God morgon! God natt! Jag heter Tom. Jag mår bra, och du? Hjärtligt välkommen! Jag vill leva gott, helt enkelt. Arbete och gott rykte är det viktigaste för honom. Jag hoppas att jag blir mycket gammal. Jag planerar inte för framtiden. Min största dröm är att bli berömd. Mitt mål är att göra gott. Vissa vill förändra världen. Hennes största önskan är en lillebror. Jag skulle vilja utvandra. Jag skulle vilja bli rik. Att bli sams. Att irritera. Att vägra. Skyldig upprörd ett hot att beskylla att svära att ryta att förlåta en ursäkt att ha rätt sann att ha fel ett problem ett bråk att skrika. Ett misstag. Att vara ledsen. Att ljuga. Att förhindra. En plikt. Att lyda. Olydig. Att förbjuda. Att avvisa. Förbjuden. Överseende. Att godkänna Nekad Bindningen är för trång. Backen är för brant. Kan man åka längdskidor där? Är det spårat i längdspåret? Åker du snowboard eller skidor? Jag vill lära mig att åka skidor. Det åket var häftigt! Man hittar alltid en backe för att åka pulka. Att åka utan slalomhjälm är farligt. Vill du åka skridskor med mig? skiduthyrning en bindning lavinfara en fjällstuga en skidkurs längdskidåkning en skidlärare att åka skridskor slalomåkning ett längdskidspår en skidåkare en pist en nybörjare en skida ett liftkort snö en backe en lift en kälke Publiken hejar på den sista löparen. Vid energistationerna finns det vatten och bananer. Jag har kramp i vaden. Det är varmt och löparna svettas redan. Aj, jag har en blåsa på foten. Jag springer de 42 kilometerna på tre timmar. Jag springer snabbare än förra året. Under loppet ökade jag mitt tempo. Den regelbundna träningen har förbättrat min kondition. Innan ett maratonlopp ska man äta mycket kolhydrater. Ett träningsprogram träningsverk en energistation kondition kolhydrater en silvermedalj en kramp en blåsa en åskådare att träna en löpare ett maraton i form ett tempo ett mål en kilometer att springa Det är en stor ära att få bära den olympiska facklan. Vinnaren får guldmedaljen. Världsrekordet i höjdhopp har just slagits. Elitidrottare tränar varje dag. Paralympiska spelen infördes 1960. Öppningsceremonin var sensationell. I ett maraton måste man springa över 40 kilometer. Fackelstafetten blev avbruten flera gånger av demonstrationer. Symbolen för de olympiska spelen är fem ringar som representerar de fem kontinenterna. Jag var tvungen att träna hårt för silvermedaljen. Paralympiska spelen En fackelstafett En segerpall Olympisk fackla Bågskytt en öppningsceremoni simhoppning en elitidrottare en guldmedalj friidrott triathlon en tävling en idrottsgren olympiska spelen en vinnare dopning ett världsrekord Jag går till simhallen två gånger i veckan. Sportar du? Jag joggar varje morgon. Jag går på en kurs i kickboxning. Kan du låna mig ditt tennisracket? På sommaren spelar jag alltid bordtennis i parken. Jag är med i en förening för asiatisk kampsport. Jag åker inline-rullskridskor. Får jag spela med er? Kapoera är en blandning av kampsport och dans. ett poäng ett gym golf en åskådare en tennisracket att vinna en kampsport bordtennis längdskidåkning ett lag en sport en tränare ett mål fotboll en domare en friidrott träning i form att vinna en spelare Sydafrika har tre starka motståndare i gruppspelen. Spelaren varnades av domaren för att ha filmat. De två lagen spelar om pokalen. Han glidtacklade sin motståndare. Matchen slutade oavgjort. Cristiano Ronaldo gjorde just mål med ett enormt långskott. Rött kort betyder utvisning. Frankrike leder fortfarande. Och nej, målvakten gjorde just självmål. Ballack gjorde mål med en fantastisk nick. Beckhams inlägg är berömda. Messi blev utvisad. Han är ett hängivet Real Madrid-fan. AC Milano är ett jätteberömt fotbollslag. Innan matchen börjar sjunger alla nationalsången. Jag har redan köpt biljetterna för två månader sedan till semifinalen. Drogba står offside. Domaren blåste precis igång matchen. Alla fans gör vågen för sitt lag. Robben kan skjuta väldiga hörnor. Att kvalificera sig. En filmning. En hejaramsa. Ett landslag. Att byta. Att bli utslagen en skyttekung en vadslagning en strikare, en nationalsång en match en förlängning att leda ett världsmästerskap en supporter en biljett en final en semifinal en stadion ett landslag Domaren blåser av matchen. Matchen slutade 3-1. Han är den bästa spelaren i laget. Vi kommer att gå till final, det är jag säker på. Frankrike har bollen. Han sköt tre mål. England får frispark. VM har börjat. Han fick rött kort. De vann VM. Ett resultat. Oavgjord. Att passa. En hörna. Att bli fälld ett inlägg att stå offside en frispark att tackla första halvlek en boll ett mål en fotboll en spelare en domare en målvakt en straff ett rött kort ett lag en tränare schweizisk choklad är berömd engelska är mitt modersmål Belgien ligger mellan Nederländerna, Tyskland och Frankrike. Att lära sig spanska är inte så svårt. Jag tycker om fransk ost. Tycker du om tyskt öl? Välkommen till de österrikiska alperna! Jag älskar Frankrike. Vad heter den belgiska kungen? Det är ett italienskt vin. Rumänien Belgien Finland Norge Tjeckien Grekland Danmark Österrike Schweiz Irland Nederländerna Spanien Portugal Frankrike Storbritannien Sverige Polen Italien Turkiet Tyskland Valsedeln förklarades ogiltig. Är du intresserad av politik? Utrikesministern har träffat den engelske premiärministern idag. På toppmötet samlades de viktigaste politikerna i världen. Många av mina vänner brukar rösta på vänstern. Valkampanjen går in i slutfasen. I valet fick vänstern majoriteten. Jag har ingen aning om vem jag ska rösta på. Ett parlament gräsrotsrörelse vänsten, en revolution att störta en partiledare en diktator ett högerparti kapitalistisk en statskupp en demokrati liberalism att regera en lag socialdemokrati politik kommunism en monarki ett land att ha rösträtt en poströst en opinionsundersökning en valsedel en vallokal valfusk en valbevakare en valurna ett valbås en röstlängd en valkampanj en majoritet ett parti att rösta nationell en kandidat en politiker en debatt ett val Tibet är ett buddhistiskt land. Vår familj är väldigt religiös. Jag ber och hoppas att min bön blir hörd. Man får bara gå in i moskén barfota. Meditation är en viktig del inom buddhismen. De firar den judiska ljusfesten, hanukka. Där finns det ett hinduistiskt tempel. Jag tror inte på Gud, jag är ateist. En rabbi en munk en präst buddhism en sekt en ed ortodox fundamentalism att konvertera en nunna att be ett tempel en synagoga religiös en kyrka en moské en gud en ateist en religion tro en ojämlikhet ett socialt system att diskriminera ett fängelse att åldras ett soppkök att volontärarbeta en konkurs en skuld en välgörenhetsorganisation fattigdom en kris ett offer ett socialt problem en uteliggare olaglig våld hunger ett brott arbetslöshet en tabbe att respektera en övertygelse att förolämpa ett ordspråk slang ett talesätt ett kön en ovana att ta i hand etikett en ritual en tradition uppförande brukligt ett tabu uppträdande att respektera en hälsning en sed en ambassad diplomatisk ett försvar en flykting invand, en överenskommelse en ambassadör en kooperation handel en spion en flagga ett krig säkerhet internationell Utlandet Fri Att förhandla Internationella relationer En gräns Fred Jag har jätteont i fotleden. Den lille är frisk och sund. Ta fyra droppar efter varje måltid. Du måste desinficera såret och sätta på ett plåster. Hans temperatur är låg. Mitt blodtryck är i regel högt. Jag har tagit medicin mot magont. Var har du ont? För den här medicinen behövs ett recept. Jag mår illa och har ont i magen. Att lägga till rätta. Ett stygn. Ett är, En verktablett, Ett gips. En sticka. En rullstol. En krycka. Ett benbrott. urled, Att läka. En skada. Att bränna sig. Att bryta. Ett bandage. Att stuka. Smärtsam. Ett skrapsår. Ett blåmärke. Att skära sig. Du är helt frisk. Han bantar men går trots det upp i vikt. Jag motionerar varje dag. För mycket kött är onyttigt. Du måste äta nyttigare. Att motionera är bra för kropp och själ. Jag tror jag har gått ner i vikt. Frukt och grönsaker innehåller många vitaminer. Min hälsa är viktig för mig. Jag håller mig i form. En hostmedicin. Allergisk. Diarré. Illamående. Att känna sig svag. En rinnande näsa. En huvudvärk. Att återhämta sig. En förkylning. Att kräkas. Att bli frisk. En läkare. Hosta. Sjuk. En influensa. Antibiotika. En sjukdom. Feber. En medicin. En infektion. På söndagarna äter jag frukost i sängen. Jag tycker om att gå upp tidigt. Har du inte tid för frukost? Man ska borsta tänderna efter frukosten. Har du redan tvättat dig och kammat håret? Under veckorna går jag upp tidigt. Jag har försovit mig och är försenad. Nu är jag redo att starta dagen. Hej då! Jag går till jobbet nu. Jag börjar att göra hushållsarbetet. En näsduk. En pinsett. En rakhyvel. Att raka sig. Att snyta sig. Att tvätta sitt ansikte